Om du har en airfryer så ska du inte kasta ditt bröd, även om det ser ut så här och skulle kunna vara ett vapen. Om jag kan rädda ett bröd som är i det här skicket så lovar jag att det funkar med det mesta. Allt du behöver göra är att skölja av brödet lite snabbt under rinnande vatten på alla sidorna. Och ja, det kanske känns lite konstigt, men lita på mig. Eftersom det här brödet var riktigt stelt så fick den lite extra tid under vattnet. Och sen ska brödet in i airfryen på 200 grader i 5-6 minuter. Och den kommer komma ut som nästan nybakad. För lyssna bara på det här. Det här måste ni spara och testa själva.